Nu står det klart vilka länder som möter varandra i de 2 semifinalerna i Eurovision Song Contest. Startfältet har tagits fram med hjälp av lottning och i den första semifinalen ser vi bland annat Finland och Island. Lottningen har också avgjort att Sverige röstar i semifinal 1, vilket innebär att både Finland och Island riskerar att röstas ut av svenskarna. I semifinal 2 tävlar bland annat grannländerna Norge och Danmark. Från semifinalerna går sammanlagt 20 bidrag vidare till finalen som går av stapeln den 14 maj.